och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag att ni ska hänga med på en pejamp-vlogg i Södertälje. Och jag har precis kommit hem från stallet och jag har badat för att Nella har fixat henne och sånt. Men jag tänkte att ni ska hänga med på en vlogg nu. Nu så har jag vaknat, eller gjorde det för någon typ 20 minuter sedan. Men jag har satt på mig mina kläder. Jag har ju mina ridbyxor under de här byxorna. Men vi ska åka snart och klockan är 6:07. Och Petronella skötte sig super. I 50 cm så var det ett stopp. Och i 60 cm var det felfria. Så det var jätteroligt. Och om man var felfri så fick man en reset. Och så fick jag en reset. Och nu tänkte jag avsluta den här videon i alla fall. Så ni får gärna likea, prenumerera och kommentera någonting. Så hejdå!